Sådär, välkommen till verkligheten. Strukturen i köket ska nu bli strukturen i dina mejl. Vi kan börja med att titta lite grann på min egen grundstruktur här. Den kan du se att den innehåller tipset på 15 mappar ungefär, som gör att det är väldigt lätt att se alla huvudmappar i grundstrukturen. Så att jag slipper scrolla. Det är absolut ingen regel, men ett bra tips ändå. Du kan också se att alla mina huvudmappar som jag precis pratade om, de är med stora bokstäver. Och det beror på att det är väldigt lätt att skilja på huvudmappar och undermappar om man gör så. Det är ett bra tips. När man döper mapparna så borde man också tänka på att inte använda personer i första hand, utan använda ämne. Det är ett mer logiskt sätt att tänka. Sen finns det tillfällen när faktiskt ett personnamn faktiskt är lättare att leta på. Du kan också se att mina mappar är numrerade 1 till 15, 1 till 16. Och det är för att jag tycker om att prioritera mina mappar. Överst kan du se, här ligger kunder, aktiva och passiva. Det är det som är viktigast för mig. Och ju längre ner jag kommer desto mindre prioriterat är det. Annars så kan man säga att det normala och sättet att göra det är faktiskt bokstavsordning. Det är så som ögat tycker om att titta. Du kan också se här att där står kunder aktiva och kunder passiva. Det kan vara så att man har väldigt mycket av någonting. Det kan vara kunder, det kan vara projekt, det kan vara andra saker. Och då vill man inte att när man öppnar mappen kunder så ska alla komma upp samtidigt. Då blir det väldigt många. Så mycket lättare att se vad som är aktivt och passivt. Du kan också se att här finns en att läsa-mapp som jag pratat om tidigare. Vilket betyder att där lägger jag saker jag vill läsa, alltså inte måste läsa. Som jag kan titta på när jag reser eller när jag har en stund över. Här finns också en övrigt-mapp. I ditt kök så gissar jag på att där finns ett skåp som är lite övriga saker, lite burkar och sånt som man kanske inte använder jätteofta, men de måste i alla fall få en egen plats. Det är samma i mejlen. Här har man saker som faktiskt inte passar någonstans. Ett annat tips det är om man ska skapa sin struktur och så känner man att jag vet inte riktigt vilken ände jag ska börja. Jag har inte alls en struktur som jag är nöjd med just nu. Då kan man ta allt gammalt och så lägga det här i en egen mapp. Jag har gjort ett exempel här. Kompetensakademin till och med juli 2019. La ner alla gamla mappar där och sen började jag om. Det kan man göra om man till exempel får en ny tjänst eller verkligen vill börja om. Ett annat tips kan vara det man kallar för parallella arkiv. Om du nu tittar på min struktur här och så tittar du på min dokumentstruktur. Om man känner att man vill göra om den och inte är nöjd med den så kan man faktiskt ha parallella arkiv, alltså likadana strukturer. Mycket lättare för kroppen att följa en struktur som ser likadan ut på flera ställen. Så, nu börjar det bli dags för dig att göra din egen struktur och det ska naturligtvis följa ditt jobb. Så att det som du får av mig nu är bara ett antal tips. Men samma tänk, du har en papperskorg i datorn, du har skåp och lådor precis som i köket och du har en arbetsplats där du vill ha kvar saker som du vill ha framför ögat. Och titta här, det står ju precis där. Vadå, det är dags att jobba, skapa din struktur. Så därför säger jag, lycka till, det kommer gå kanon.